När vi gör våra tvillingtelepati-videos. Så att det blir som en first impression, kan man säga. Exakt, för vi har precis spelat in den här. Mm. Och vi vet ju vad vi valde, vi vet resultatet. Men under tiden däremellan, hur vi rör saker samtidigt och så vidare. Ingen aning. Vi har ingen aning. Nope. Så att vi har tittat på materialet och nu ska vi titta för första gången. Och se vad vi tänker och tycker om. Det här är helt oklippt material ju. Exakt. Ja. Så vi ska titta på det här. Mm. Och bara... Så får ni se våran första reaktion på det här, helt enkelt. Jag vet inte om det här blir kul. Vi kör! Okej. Det känns som ett tema. Ja, det är ett tydligt rosa tema. Det är ett tydligt rosa tema och den här drog. Denna drar. Den drar faktiskt. Jag känner verkligen jättestark känsla på drar. Den drar. Men gud, jag får en känsla av att det är den som drar i dig. Denna drar i sig väldigt mycket. Hur visste du det? Hur visste du det? Nu är vi ju inne på exakt samma. Denna drar i sig väldigt mycket. Oj! Den här drar liksom undermedvetet hela tiden. Som att så det är inte den som drar, men den är så himla tydlig i mitt synfält. Den liksom... Men det var min spontana känsla. Okej, ska vi bara ta den spontanaste känslan? Ja, fast den känns inte alls nu, men jo. Vi tar den spontanaste känslan. Ja, den spontanaste känslan. Ja. Okej. Vänta! Den drar! Den drar! Vilken drar? Den! Jag tänkte ta den, men den drar! Nej, men alltså det här var så stark känsla. Alltså, det här var så sjukt. Det var så stark känsla att här, jag kände så tydligt för pasta carbonara och sen när jag skulle ta det så var det någon som skrek i liksom inuti mig att nej, ta nudlarna. Jag känner hela att du kämpar mot din egen impuls. Ja, och då vet impuls. Jag liksom inte så här, nej, men jag ska lita på min impuls, det är pasta carbonara. Men den drar. Det räcker ner från tre så kommer jag bara ta en. Okej. Okay. 1, 2, 3. Alltså din min när du ångrar dig. Du kämpade så mycket här, Anna. Nej, men alltså det var verkligen som att jag tyckte att den kändes, men det var alltså min kropp styrde. Alltså det var så sjuk känsla. Gud, jag får lite gås när jag tittar på det, för att det är så himla. Jag med, det är sjukt. Det är lite obehagligt. Den här är ju svår, för nu är det 5 saker för första gången. Och jag har inte stängt att jag har så här många. Nej, det har inte jag heller. Och ganska starka färger alltihop. Den här drog spontant mest. Vad sjukt! Vi var där direkt! Vi var där direkt, båda två. Vänta, jag måste nästan kolla våra händer nu. Alltså, synkade när vi pekar på den röda. Titta här. Nej, men alltså det är... Det är exakt samtidigt! Vad sjukt! Nej men gud, jag får gåshud. Är du med? Så. Jag är med. Ska är du med? Köra? Ja. 1, 2, 3. Nej! Du skjuter! Du skjuter! Nej men gud! Du kände, vi var så osäkra och kände att det här stämmer nog inte. Och precis i sista sekund så kände du, jag borde kanske ha tagit den blåa. Men vad sjukt att du ändå fick den i pulsen, Amanda.
Men alltså... Jag fick typ ont i magen. Men det här är ju samma sak som med nudelgrejen. Ja. Att kroppen bara styr. Ja. Vad sjukt. Det är så, det är så konstigt att se. Alltså för att... Ja. Ett. Titta. Vänta, jag måste bara säga att de är så stora. Förutom den lilla vitlöken där. Det är så stor kontrast. Oj, oh, oj då. Oj, vad jag skräppade ner. Jag skulle bara fixa till den lite fin. Om man får akta sig så att man inte låter för mycket nu, så att vi inte liksom så här, nej, hör varandra. Ja, det måste ändå bara sägas. Mm. Att vi är så himla försiktiga med att inte låta. Att inte, vi drar alltid ner persiennen på fönstren så att vi inte ska se i spegelbilden. Vi vänder alltid viewfinden så att vi verkligen inte ska se. Och det är inte bara för att, ja, men för att ni vill att det ska vara ärligt och genuint. Det är ju för att vi vill också att det ska vara ärligt och genuint. Ja, det är, man vill inte påverkas av någonting som är omkring. För man vill också ha den äkta, alltså den riktiga upplevelsen av det. Jag tycker det är jättetråkigt om det bara är liksom, om man bara skulle hitta på det här. Det skulle inte finnas poäng med det överhuvudtaget. Jag förstår inte varför vi skulle göra en sån video. Typ sätta en spegel fram. Nej. Jag vill mycket hellre då göra det här på riktigt och se hur det blir. Och så får det bli att vi inte väljer samma, eller att vi väljer samma hela tiden liksom. Ja. Så att det är ändå viktigt att poängtera. Jag känner nog de här två drar båda två, men den här, nej men, jag drömmer mer åt hitåt nu. Drömmer. Drar mig. Drömmer. Jag drömmer mig hit. Jag drömmer mig bort från det jag kände först. Ja. Nu känns det liksom här. Mm. Som att... den skriker på mig. Är det denna som skriker? Det är båda de här som skriker. Det är båda de här som skriker. Men mest denna tror jag. Den. Mm. Nej men alltså, jag orkar inte när vi pekar på samma saker. Och när vi så här pratar med varandra och säger, är det den? Och så pekar vi på samma saker och bara, ja det är den. Eller nej, det är inte den. Och så bara, så stämmer det. Alltså när jag ser det här så förstår jag ju hur vissa tror att det är fake. Ja. För att det blir så himla, allt bara matchar ihop. Ja! Ja precis, för att den här drar till, den där drar till, men denna återkommer jag hela tiden till. Och jag funderar på om det kanske är den som du återkommer till. Nej men, jag, det, hur kan jag, visste du det? Men det är också som att man ibland bara, man får en känsla av att så här, vänta lite nu, jag tror att Amanda har valt den här. Man bara vet. Ja, det är helt sjukt. Ta så, den, Amanda. Ta den. Och du bara nej. Du är så förvirrad. Är det den du återkommer till? Ja. Okej. Ta inte den nu. Ska jag inte ta den? Ta den. Ta den. Ska vi bara göra det nu? Ja. Jag sa ju till dig, ta inte den, Amanda. Hur kunde jag veta att det var det du menade? Ja, du borde ha fattat. Nej, jag borde inte fatta, för jo, jag ser inte fattat. Dig. Jag hör bara dig. Du borde ha fattat. Det var den jag tänkte. Nej, nu tror Amanda att hon tar den här. Tre. Money, money, money must be funny in a rich man's. Konstigt att sitta och sjunga med sig själv. Vi är fyra stycken hemma och mandor som sjunger. Det var jättemärkligt. De här drar. De här drar. Nej, nu är det så att den drar. Den drar. Tror jag. Gud, den där var verkligen... Den här drar mest. Nej men alltså, sluta! Men alltså, ser du hur vi håller händerna? Ja! Ser du hur vi håller händerna? Det är exakt likadant! Det är helt sjukt! Vilken drar mest? Den här poppar också upp liksom hela tiden. Den här poppar upp. Den här drar nog faktiskt mest. Den här drar mest. Du känns så säker på din sak, Amanda. Jag känner mig så... osäker. Jag känns ganska säker nu. Ja, du är supersäker. Ta den som är stark hjälpa. Den, jag tror det. Jag tror den. Mm. Okay. Så stressad just nu. Ett, två, tre. Den yttersta? Ja! Nej, jag borde ha det! Var det det? Vi kunde välja 10 kronor.
Vi kunde välja 5 kronor. Ja. Vi hade 3 olika 1-kronor att välja på. Ja. Och vi väljer samma en. Alltså vi hade kunnat bli 10 kronor rikare och vi valde 1 krona. Ja. Absolut, vi hade inte kunnat bli något rika i och för sig för att det är ogentliga pengar. Och de, är, och de är redan mina. Men ändå, sjukt. Det är ändå sjukt, för här tänker man ändå så här tydligt att ja, men det är klart att man kommer att ta 10, för den är guld i de andra siffriga. Ja. Det är klart att man kommer att ta 5, för den är större, de andra mindre. Ja. Men nej, vi körde på Carl Gustav. Nej men alltså, jag vill gärna distansera mig och tänka att de här två som är på den här bilden, det är inte vi. Då går vi vidare. Oj, vad i? Jag kommer vända. Okej, det gör jag. Jag har ingen verkligen god. Nej. Åh, vad jag blir sugen. Nej. På, vad är det här för något? Jag vet inte. Det ser ut som hostmedicin. Organisk human, organisk människa. Det står det på alla. Ja, det är shottar. Är det människa här i? Är det människa här i? Nej, det är det inte. Okej, vilken drar mest nu då? Ja, uppenbarligen gröna, eftersom att vi båda tog en gröna. Ja. Jag tror denna. Nej, vänta nu. Jag tror denna, men så är det som att denna drar. Nej! Åh, jag orkar inte! Jag orkar inte när det är 2 efter varandra dessutom. Och vi formulerar oss på samma sätt. Jag tror denna, men denna drar. Jag tror denna, men denna. Varför härmar du mig? Men det var ju... Du. Jag tror nog typ att denna känns starkast. Kanske. Nej, den. Skojar du? Kanske den. Vänta. Nej, men det är ju just nu. Så är vi så synkare. Att jag blir lite rädd. Åh, vad är det här? Jag tror den, fast nej den. Fast nu känns denna. Vänta. Exakt samma process. Nej, men jag orkar inte. Den. Alltså denna känns starkast. Nej, men sluta! Kan du köra upp den då? Jag fick den jättespontant nu. Jag tänkte inte den först. Men nej, du tänkte inte det för att det var vi var på inne på det gröna hela tiden. Vi var inne på det. Varför väljer vi den? Det var för att du pekade på den. Du valde jag den. Det var för att du tog på den som jag fick en impuls av den. Det var ditt fel. Förlåt. Ja, förlåt. Ska jag bara köra på det? Eller kör du på den då? Nej, men glöm inte. Oh my fucking. Oh my god. Alltså hela det här klippet är ju helt sjukt. Det är ju vi exakt. Men då, hela tiden. Detta måste vi också ha en långsam variant där vi ser hur händerna rör sig till den gröna på exakt samma stund. Nej, men sluta! Sjukt. Exakt. Den kände jag först. Den kände du först. Mm. Och nu fick du en puls av den. Ja, nu var det som att det kändes som att du tar den. Nej, men det är som att vi pratar med varandra. Alltså, ja, vi gör ju det. Vi pratar ju med varandra. Alltså, jag backar alla er som tror att det här är fejk. Jag med 100%. Hade jag sett 100%. Det där och inte känt de här personerna som jag inte heller vill känna nu, för att jag vill egentligen att de ska vara någon annan, så hade jag tänkt så här: ni hade i alla fall kunnat försöka få det att bli lite mindre uppenbart. Exakt. Men det är så obehagligt. Så jag tror... Den här, hoppa till. Vad sa du? Nej, men ta det som du tänkte. Som jag tänkte? Ja. Nej, men nu är jag helt förvirrad. För först tänkte jag den och nu drar den mest. Den. Ja, för att du håller i den. Nej. Nej, den. Nej. Den. Nej, men ursäkta! Nej, men! Varför säger jag nej? Du har ju alla andra gånger sagt ja och bara bekräftat det jag har frågat. Nu var det nej. Ja, nej. Ja. Tills jag bara... Ja! För att det kändes så. Det kändes så. Nej, men alltså... That's what my... Jag vet inte... What my feeling. Jag... Det här är så sjukt. Jag tänkte också innan klippet att så här, det kommer inte finnas så mycket att reagera på. Åh, vi valde samma. Ja. Men det finns så mycket mer i de här klippen som är helt sjuka. Men det är just handrörelserna och när vi pratar med varandra och har helt rätt. Och när vi byter samtidigt och när vi känner starkt för någon för att den andra har hållit på den. Jag blir lite upprörd. Ska jag lita på min impuls eller ska jag lita på den impulsen som jag tror att du gör? Jag tror att du känner mest för den här. Vilken är det du känner mest för? Jag tror att du känner mest för denna. Jag tror att du tror att jag känner mest för den. Jag kommer ta det här. Men du tror ju till och med att du tror att du vet vilken jag tror att du ska ta. Emma. Det är så många lager. Det är så många lager. Emma, jag tror inte. Jag vet. Hur fan jag vet? Det vet jag inte! Vilken tar du? Tänk på denna. Nu försöker jag verkligen. Du ser det, va?
Jag ser det. Den. Ja, du lyckades. Det känns som att du tänker på den nu, men jag tar denna. Ta inte den. Ta inte den. Den tar vi bort. Nej. Ta, alltså, ta denna. Det är så sjukt. Mm. Här hade jag också bestämt mig. Mm. Okay. Men. Okej. Okay. Nu bytte du. Nej, det känns inte rätt. Nej. Det känns inte rätt. Nej, men. Nej. Vi kör. För att det inte är rätt. Vi kör. Men jag tror att du tar denna. Tror du att jag tar denna? Mm. Ska jag ta den då? Jag gör det. Okej. Nej, men jag hade bestämt mig för det gröna. Nej, ja, men så sa ju jag att du inte skulle ta den. Utan jag sa ju att nu kör vi på den röda och då hakade du på det. Jag tar den som jag tror att du tar. Ja, jag tar den som du tror att jag tar. Okej. Okay. 1, 2, 3. Ja! Nej, men det är så sjukt. Men det är sjukt. Det är sjukt. Det är sjukt. Bara, jag har också bestämt mig för den gröna. Ja. Jag hade bestämt mig, jag var så säker. Ja. Och sen bara sista sekund så bara, nej, jag ändrar mig. Och du också. Det är det här igen. Ja. Omöjligt uppdrag! Ja. Nej, för den här känns mest... Den här var så tydlig för mig. Den här. Tänkte jag. Den här kändes också. Nej men sluta! Den här kändes faktiskt jättemycket direkt. Varför jag nu valt, alltså av alla så sticker ju den ut väldigt mycket, så jag förstår ju det. Varför jag valde just den. Vilken är det som drar? Den. Fast denna drar ju också. Är det de två som drar, Amanda? Nej men jag orkar inte! Jag orkar inte, varför blir det så här varenda gång? Jag fattar inte. Vi är inte så här galna alltid. Det är bara nu. Men jag tror att vi är det. Nej! Vi är inte det. Vi är inte det. Nej men alltså jag, om någon har en förklaring, skriv en förklaring på det här, för att jag har ingen förklaring längre. Nej, jag har inte heller det. Nu kände vi ändå att vi skulle välja fem, vi skulle göra lite mer grejer av det, och då tänkte jag, var verkligen inställd på att det skulle bli färre rätt. Ja. Ja men. Vilket är nästan tvärtom. Tycker jag. Ja, det var väldigt många fler rätt vi hade denna gången. Ja men ska vi bara köra på det då? Ja, vi tar. Okej, vänta. Från det hållet. Ja. Längst bort är 1. Sen 2, sen 3, sen 4, sen 5. 1, 2, 3, 4, 5. Vilken har du tagit då? Det är någon av de två. Jag är helt säker på det. Hur är du helt säker på det? Ja, vilken har du tagit? Jag var okej, säker. 1, 2, 3, 2! Nej. Jo. Nej men alltså 2 från det hållet. Nej men gud vad sjukt. Jag känner exakt likadant som den här Emma på den här filmen. Gud vad sjukt. Det är så sjukt. Jag var så säker på den här. Jag var så säker. Vi diskuterade knappt. Nej, det var självklart. Ja. Ah. Sjukt. Okej. Okay. Det känns som att vi har sagt sjukt ganska mycket i detta klippet. Jag vet, ja, vet inte varför. Bara min känsla. Vet du varför? Nej. För att det är sjukt. Det är därför. Jag tänkte först den. Och, ja, sen, men det, och sen ganska snabbt på den. Det var de två. Jag kände snabbt på den och sen den. Nej! Jo. Nej! Det är ju obehagligt! Alltså, för grejen är att det sjukaste är ju också att när vi väl är säkra så är vi säkra båda två. Ja. Och när vi är osäkra så är vi osäkra båda två. Ja. Nej men vi... Oh. Vad är det för fel på oss? Jag vet inte. Jag tror att vi kan ställa diagnosen tvillingar. Jag tror också det. Okej, vi blandar dem nu och så ser vi om vi lägger dem i samma ordning. Komisk geni. Den här drog. Det är som att den ska dra, men att den inte gör det. Den här drar. Ja, nej, den drar inte. Ser du precis när du tar på den? Den här. Ja. Nej, den här drar inte. Den drar inte. Som att så här, nej, du behöver inte röra det. För det är ingenting. Nu tittar jag på din. Eller? Nej, men. Vanda, vilken tänker du på? Det här är också som en uppenbarelse. Ja! Här, du var inne på kanske, alla andra. Kanske den, eller? Och det enda jag gjorde var att sitta och hålla på min lilla tekopp. Ja! Sluta med det, genast. Nej, det var ju bra så du fick din impuls. Ja, fast det är lite obehagligt. Jag känner inte av att det är lite obehagligt. Det är liksom temat i denna video. Du känner inte av den obehagliga stämningen. Det är jätteobehaglig stämning, så jag känner av det väldigt mycket. Och så matar du den. Exakt. Så gör du den ännu mer obehaglig. Jag är egentligen ett spöke, bara så du vet. Jag tror att den drar mest. Ja, jag tittar på den. Fan gud, jag måste nollställa. Det är så, just den här grejen av att vi har...
vi alltid landar på samma ställe. Ja. Vi kan vara i olika vägar, vi kan, ja, alltså, så här, och sen bara, nej, vet du vad, den här. Den? Och denna drar nog mest. Det gör nog det. Alltså jag tänkte att denna drog mest, men nu det känns väldigt starkt här. Där. Jag tycker det känns starkt för mig. Mm. Nej, där. Där. Mm. Men den här drog först för mig. Sen drog den väldigt starkt och nu känns det som att nu är den liksom, det är den. Ja, men ta den. Ska vi göra det? Mm. Okej. Okay. Kommer vara läskigt om det här är samma nu. Okej. Okay. Är du med? Mm. 1, 2, 3. Det sjukaste av allt är att jag kände typ inte alls för den i början. Jag kände för, nej, de andra, absolut. Och sen på slutet så var det så självklart att det var den jag skulle välja. Mm. Det var så självklart. Mm. Men det var inte en av mina första alternativ. Och det var ju ett av mina första alternativ. Ja. Jag hade den i huvudet hela tiden. Ja, så att du präntade in den i mitt huvud. Varsågod. Den fick du. Tusan, du gjorde. Nej, men alltså det här var glasklart. Det var roligt denna gången. För jag hade glömt att den kom. Vad är detta? Den här drar. Och den drar. Oj, jag glömde tänka på vilken som drar. Vilka drog? Den. Den och den. Mm. Den och den. Mm, nej. Nähä, den och den. Det är också så sjukt att när vi väl är olika och säger den och den, så svarar den andra nej. Som att man liksom, för det roliga med de här svaren är ju att vi har ju verkligen ingen aning. Så ibland så är det bara så här, det är lite roligt att man bara påstår att det är sant. Ja. Vilket är så sjukt att det lilla skämtet sen som man tyckte var så här, haha, vad jag är rolig mig, nu, ger mig gåshud. Nej, men det gör att jag vet inte vad jag ska, alltså, jag vill att den ska dra. Den. Tänk på den. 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 Nej. Den. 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 Ja, fast det är som att denna drar nu då, ja, ändå dock. Fast. Men okej, okay, se om du håller med mig här. Jag är lite mer anpassningsbar. Alltså när du påstår någonting så hakar jag ofta på ditt. Och när jag påstår någonting, då är du ändå lite så här avvaktande. Men ursäkta, jag fick ju två stycken såna impulser sist. Jo, men då var det ju jättestarkt. Ja. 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 Okej, okay, det kanske var fel av mig. Det kanske var fel av mig. Men visst, du är kanske lite mer anpassningsbar. Du står mindre för dina åsikter och saker. Och jag är mer. Eller så lyssnar jag och känner av dig mer. Mm. Mm. Eller är du bara mesig? Ursäkta, tönt. Den här var väldigt tydlig för mig. Var det den eller? Den. Den var tydlig för dig. Men det är någonting med den här, alltså. Det är ju, frågan är om det är att jag lurar mig själv. Eller, nej, om det faktiskt är så att du tänker på den här. Mm. Yeah. Jag tror att det är så att jag tänker på den. Ja. Jag tror det. Men jag tror att du tänker på den. Nej. Men jag har inte tänkt på den alls. Nej, men sluta! Varför gör du så? Varför gör du så? Det ser ut som att man säger, nej. Alltså, inte den. Nej, men alltså, åh! Varför pratar vi som att vi vet vad vi pekar på? Ja, det är så roligt när man börjar. Det blir så uppenbart, vi ser ju inte varandra. Jag har bara så stark känsla. Nej, men den här är jättestark känsla. Men jag tror att du tänker att jag tänker på den. Men jag tänker på denna. Du tänker på den? Nej, den. Tänker du på den, Amanda? Jag tänker på den. Är kvar. Ska vi ta den då? Ska vi ta den? Trots jag sa ju att jag nej till dig. Nej, men Amanda! Du! Jag visste inte. Oh my god, ja, du missade. Titta här nu. Ska vi ta den då? Ska vi ta den? Trots att jag tänkte på den. Vadå, du tänkte på den alltså? För den tänkte jag också på i början. Den? Den. Nej, jag orkar inte. Ta den som du tänkte på nu. Nej, men asså, vad är det som händer? Det är så jävla sjukt. Varför gör vi så? Varför gör vi så? Det är inte nog med att vi säger att vi byter ungefär samtidigt. Om vi spolar, alltså om vi drar ner det här i tempo, så är det ju exakt samtidigt vi rör, ja, händerna fram och tillbaka till exakt samtidigt. Vilken tänk, jag tror att det är denna. Alltså den har känts starkt hela tiden.
Den här känns också väldigt stark, men till och från. Vilket kanske betyder att det är den du tänker på. Och jag tänkte, denna kändes stark från början. Men nu, när jag har känt av, så känns denna. När jag har känt av dig. 1, 2, 3. Alltså jag trodde att det skulle vara fel här. Jag var typ helt säker på det. Var det det? Mm. Sjukt. Sluta! Jag vet inte hur jag ska reagera längre. Jag vet inte vad jag ska göra. Exakt så känner jag nu också. Exakt så känner jag också nu. Det här är något av det sjukaste jag har upplevt. Det är ju så här sjukt alla andra gånger när vi tittar på materialet också. Det är bara det att vi ofta är själva då. Och att man kanske inte ser en helhet, för jag kanske börjar redigera, sen byts vi av i mitten. Ja, alltså sådär. Ja, jag har upplevt det på detta sättet. Jag tycker typ att det här var den sjukaste gången. Jag tycker också det! För att vi hade bara 2 fel av allihopa. Det är helt sjukt. Och 2 av dem, den här med drycken och den här sista nu. Mm. Var ju så sjukt lika i hur vi ändrade oss hela tiden. Inte allting bara var lika hur vi tänkte, utan nej, exakt på sekunden hur vi rör händerna framåt. Alltså, helt sjukt. Och det går inte, alltså så här, om folk tror att det är fake, hade vi haft typ en spegel framför oss hade vi ändå inte kunnat synka det där. För att ni ser ju också att vi tittar ner i den här grejen. Ja. Så vi hade inte kunnat röra oss så synkat ändå om vi hade fuskat. Nej. Så det är så sjukt att vi... Alltså, är det sjukt? Det är riktigt sjukt. Jag vet inte om ni uppskattade den här videon. Gjorde ni det om vi ser mer av de här videoserna i samband med att vi gör liknande videos i framtiden? Då får ni ta och gilla den här videon. Alltså, annars blir det bara läskigt. På Instagram heter vi så här och på TikTok heter vi så här. Det var nu säger vi, nu säger vi det. Puss och kram. Hej då. Jag blir ledd. Du blir ledd. Rädd alltså.